i byn där jag bor då. Där var det så här, ni minns det här molnet som låg ovanför Norra Ishavet i början av juni. Kommer ni ihåg det? Och det var ju ett sånt där moln som var skumt, för man misstänkte att det är något skit i det här, för det, man såg på satellitbilderna, det är inget vanligt moln. Men man visste inte vad det var. Och det skrevs om det där i alla tidningar och även i Piteå-tidningen. Faktiskt. Och den morgon när det här hände så vaknade man ju som vanligt i byn. Kvinnorna gick ut och hämtade tidningen och kokade kaffe. Kvinnorna sticker upp först. Och i lugn och ro får de läsa tidningen och dricka kaffe innan resten av familjen kom. Och så läste de, och så läste de, och så läste de om det här med molnet. Och så kom karl ner och så drack han kaffe och så läste han om det här med molnet. Och så sa man, nå. Sa man, det där är nog aldrig. Inte det där nog var orolig för. Ingen var det minsta orolig. Trygga människor. Och så får de på jobbet då, de som har sånt. Och de som blev kvar hemma, de gick på affären och där pratade man med sina grannar om allt möjligt. Och så bland annat så kom man in på det här med molnet. Men alla var lika övertygade om att det där är ingenting att bry sig om. Det är bara någon svamm. Men nu finns det någon naturlig förklaring till det där. Så kom de hem från jobbet, folk hade pratat med sina jobbarkompisar och pratade om det där med molnet. Men alla var övertygade om att det där är bara någon propaganda från Stockholm. Det är bara någon svamm. Ingen var det minsta orolig. Och så såg man då Aktuellt rapport på kvällen och så såg man det här med molnet och då blev det lite obehagligt för att ja, man misstänkte att det var någon radioaktiv skit i det där och visserligen har ju då ryssarna sagt att inget kärnkraftverk hade exploderat då den dagen i alla fall, men i alla fall det var lite otäckt, men folk sa att det där är ingenting att vara orolig för. Så man la i säng barnen, man var på väg att gå i säng själv och så vid halv elva tiden så hände det. Då ringde Arne hem till sin bror Assar från Byske och så sa han, hörru du, bilen min har skurit här i Byske så jag undrar om du kan komma och hämta mig. Ja, sa Assar, det var ju inte annat att göra, så han hoppade in i sin bil och körde genom byn med en jävla sprutt vid halv elva tiden på kvällen på väg söderut mot Byske. Och det där såg ju folk. Eller vet du, där får hon Assar. Men det var ju inte de med det. Men då slumpade det sig så att samma kväll vid halv elva så gick vattnet för Gumbrit. 3 veckor för tidigt. Så hennes kar Åke var tvungen att ta henne till BB i Pite. De hoppade in i bilen, körde genom byn med en jävla sprutt vid halv elva tiden de också. Och folk såg att där får Gumbrit och hon Åke. Någon jävla trafik. Och där hade det kunnat ta slut. Men då slumpade det sig så att samma kväll så erkände Gunnar för sin fru Lena att han hade varit otrogen på den där fackliga kursen han hade varit på. Hon blev ju skitförbannad. Hon skulle inte bo ihop med honom, inte en dag till. Hon skulle flytta hem till mamma i Skellefteå på en gång. Hon rusade in på toaletten, rev åt sig det hon behövde. Och så sprang hon ut i deras gamla Amazon 68 med blankslitna sommardäck och rostig och jävlig. Så körde hon genom byn med en jävla sprutt vid halv elva. Och det såg hennes syster Åsa genom fönstret. Och hon visste ju hur blankslitna däck de hade. Hon visste att det fanns en vänsterkurva med rullgrus 2 kilometer nedanför en elof. Så hon sa till sin karbänk, nu måste vi fara efter och se så att syrran kör ihjäl sig. Så hon och hennes karbänk, de hoppar in i bilen och så for de söderut med en jävla sprutt. Och folk stod och såg. Och Bengt och Ås. Får se Bengt, visst är inte han kapten i reserven? Han må väl då inte vara någon helvete. Molnet. Plötsligt visste alla att nu var det jävla molnet. Nu var det nog skit med det där. Men man fick inte panik, utan som sanna norrlänningar. Så man ringde inte runt till grannar, utan var och en tog sin familj, man väckte barnen, man satte dem i det fordon man hade. Så åkte man söderut. Någon tog med sig något älskling, jag vet en hade med sig en spägris. Så for de. 10:55 den kvällen var hela byn evakuerad. Och man hann ju då olika långt. Eilert han har en sån här Audi Quattro, han hann till Örnsköldsvik. Och Hilmar med mopeden han hann till Åbyn. Och där när man kom då, ungefär vid 2:30 tiden där man då befann sig plötsligt, så slogs man samtidigt av samma tanke och det tycker jag är fascinerande. Plötsligt så insåg man att det
här var jävligt förhastat. För det skulle ju ha varit larm och vägspärrar och på radio om jag hade varit någonting. Jävla så dumt, så harmeligt. Så körde man in på nästa parkeringsfick och där stod man och grämt sig att man hade varit så jävla skvätträdd. Men man insåg att det var ju bara att fara hem. Det var inte något att göra. Så alla får hemåt, men då skämdes man. Så man får inte raka spåret, man får omvägar. Så 5:30 på morgon rullar plötsligt alla in i byn från olika håll. Och så försöker man se ut och så man hade varit ute på något helt annat. Och alla visste att alla hade varit iväg. Och ändå har ingen pratat med någon annan om det här. Så folk är oroliga över det här med miljön. Och därför tycker jag det är så fint det Vattenfall har gjort. De har tagit sitt ansvar. De vet att folk är oroliga över kärnkraften. Och därför har de tagit till det här nu. För att det var ju den här omröstningen för 11 år sedan, den här kärnkraftsavvecklingen. Men det var ju inte det de sa. Vi hörde fel. Vad de sa det var så här: vi måste avveckla kärnkraften. En avveckling. Och den har de dragit igång nu. För nu sitter den ner på Österlen i Skåne. 3000 små gummor och broderade små bolander som vi ska kunna köpa och hänga om varför soffan. För att få in kärnkraften i vardagen. Och motivet är Barsebäck. Och hela kärnkraftverket är rött och så är det vita knutar. Så står det egen härde guldvärd.